Hej, jag heter Lasse Rövgren och är vd för Antaris i Sverige. Vi har 100 års erfarenhet av finpappersgrossisteri där vi är fokuserade kring sortiment, service och logistiklösningar för våra kunder. Och vi har sålt förpackningsmaterial till våra kunder i ungefär 10 års tid. Nu har vi bestämt oss för att satsa stenhårt för att gå in i förpackningsindustrin och i förpackningsbranschen och etablera en ny förpackningsgrossist på svenska marknaden. Och vi lanserar det här nu i januari 2011. Och vi har gjort en marknadsundersökning här under hösten som visar att det finns goda möjligheter och en bra plats för oss i marknaden med vår kunskap och vårt sortiment. Vi har en infrastruktur på den svenska marknaden. Vi har ett huvudkontor i Stockholm. Vi har lager- och försäljningskontor i Göteborg, Malmö och Jönköping. Totalt sett så har vi ett sortiment på ungefär 6000 artiklar i lager just idag som är snabbt ökande för att tillmötesgå våra kunders krav. Vår marknadsundersökning visar på många saker, men bland annat 30% av kunderna som har tillfrågats, de säger att de är villiga att byta leverantör inom 6 månader. Viktigt för oss att veta. Det visar sig att 50% som svarar på den här undersökningen får ett leverantörsbesök max om året, vilket vi tycker är lite förvånande. Men det finns också ett väldigt stort sug och ett väldigt stort intresse för mer rådgivning kring smarta förpackningslösningar från våra kunder. Och där tror vi att vi kommer kunna spela en stor roll.